Det är bra inlägg. Risp. Morad. Ja, gemensamt. Det är 2-0 till IFK Göteborg. Och nu har han gjort sitt första allsvenska mål. Till 2-0 för IFK Göteborg. Vem hade kunnat tro det? Ja, en härlig träff han får. Alltså, det är sån här fantastiskt volleymöjlighet. Men tack vare de andra spelarna går upp i duell. Det är Håkan Mild som är uppe och fightas och som gör att bollen dimper ner till Morad. Och vilken träff han får. Ja. Ska man göra sitt allsvenska debutmål så kan man inte göra det på ett mer effektfullt sätt. Om man sitter ofta och ser både Mild och Okkonen och så ser man, va? Är han där nu? Han var ju på andra sidan nyss. Morad! Jätteläge! Och där får han träff! Till slut kan han inte hålla träff. Landskrona försvaret. George Morad återigen. En boll som går fram och tillbaka. Och täcker undan, följer med bollen. Avslutet egentligen inte det mest kliniska, men emellanåt så är det de här lite halvstrumprullarna som blir de absolut svåraste att tas med. Och vilket flyt han har haft, George Morad. Målet. Det är Örebro alltså att se fram emot. Det går inte för Haginge att fortsätta. Här kommer Morad. Avbrottar sig fram och siktar i mål! Så här gick det till. Ja, här får man den här ytan igen och att vända upp och gå direkt på mål. Sen är det den här dribblingen och det skottet som är, det är högklassigt. Lagkamraterna. Och så var det en ny hörna och då dyker George Morad upp där i den 44:e minuten. Samtliga fyra mål alltså i den första halvleken. Morad med tre Halmstad-spelare som drubbar kring sig, men ingen gör någonting. 4-0 blir det för Göteborg. Andersson. Kommer med inlägget in mot Morad. Morad gillar att skjuta härifrån. Morad skjuter! I mål! Reprisen. Så här ser det ut. Morad tar ner bollen, vänder. Ingen spelare hinner komma upp i press. Och Morads placering är perfekt. I andra omgång. George Morad fyrlös från 25 meter. IFK leder för klent 1-0. Arne Gautur Arason i full sträck, men ballen sniker sig på uforklarlig vis förbi keeper Ansken Hans och i mål. Vålerenga må score, eller är det bye-bye till drömmen om att spela final. Men han har haft de bästa avslutningar. Ja, det är Morad med vänsterbenet. Det är Henriksson, der finner Morad, och så slår han lige til den på ett riktigt tidspunkt udenom Thomas Hansen. Och så en god avslutning med vänsterbenet av Morad. Fantastisk vänsterbenet han har där, och Karim har ingen chans, den scorer den riktiga vägen. Men jeg tror også, hvis Thomas Hansen han havde vist, at han var godt, havde godt venstreben, så var han ikke råd på den første. Håkan Mild hittar George Morad. Så hittar Milds passning fram och det är ingen offside. Och 2-1 Morad. Och alla är lika överraskade. Ja, verkligen. Det är ju en slumpsituation. Lastin har inte fått ihop benen. Bollen går mellan lite för smädligt. We'll be right back.
Sverige i Brescia. Det där är bra gjort av Sale. Sale. Får in bollen Dinko Fjell i skarvaren. Och här finns Morad som nickar i mål. Slivet för i tanken och kan därmed knoppa dit den där. Samtidigt så gör Geis ett byte. Erik Basson-Bäng ska ersätta Peter Ejay.